han kan vara sidor, Patrik, kan han smyga fram. Niklas, du kan komma bra. Han lägger B. Han är Niklas. En till, han kommer B. Det är B. En till Lossa. Sätt det sista, Lossus. Nej, sitta trapp. Tramp, vad heter det? Tramp. Han... Snyggt, Lossa. Tack. Lossa, Lossa, Asim, vad säger med Malta? Yeah.